Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag börjar med att rita en triangel här. Och Eftersom jag vill rita en rätvinklig triangel där en av de här andra vinklarna är 80 grader så blir det en väldigt spetsig triangel så här. Här har jag 10 grader och här uppe har jag 80 grader. Så där. Den här triangeln skulle ha behövt ritas längre för att få den här Vinkeln till 80 tror jag, men det där ser väl ganska bra ut. Ändå. Och då kan jag namnge de här sidorna. Jag kallar den längsta sidan för C. Den här för A och den där för B. Och Då får jag sinus för 80 grader. Det är ju detsamma som motstående katet genom hypotenusan. Alltså B genom C. Och cosinus 80 grader. Får jag som den närliggande kateten A genom C. Och tangens för 80 grader. Den är lika med eh, motstående katet genom närliggande katet. Så B genom A. Och jag, det jag vet. Att eh, C är större än b. Hypotenusan är ju per definition den längsta sidan. Så den här sidan är ju längst. Sen har jag B. Och den här sidan måste vara längre än den där sidan. Så B är längre än A. Det här vilket ger att tangens för 80 grader som är detsamma som b delat med a. Eftersom b är större än a så är täljaren större än nämnaren. Så det där talet är större än 1. Eh, sinus 80 grader som är då b genom c. Det här talet är mindre än d. Så det där är mindre än 1. Och cosinus 80 grader. Det är då lika med A genom C. Och Det här A är det minsta talet. Så täljaren är mindre än nämnaren. Så det där är också mindre än ett. Samt att B genom C. Eftersom B är ett större tal än A. Så blir kvoten om jag delar B med C större än A genom C. Det här ger... Fortsätter här. Det här ger att sinus för 80 grader måste vara större än cosinus för 80 grader. Så minsta talet. Vi kan skriva svar här. Minst. Där har vi då cosinus. 80 grader. 80 Och sen har jag sinus. 80 grader, det var ju större än cosinus. Men båda de här var ju mindre än 1. Och så sen har jag tangens 80 grader som är störst. Så där. så där har jag ordningen på talen då.